berätta vad vi ska göra idag. Trolldeg. Trolldeg, så var det. Kom in med dig. Tack. Vi behöver en bunke. En skål, säger vi. En skål med. Yeah. I alla fall jag. Sen behöver vi en jul här. Yeah. Och så behöver vi salt. Och vatten behöver vi. Ja, vi har definitivt vatten behöver vi. En, två, tre. Hur många var det? Fyra. 10 deciliter mjöl behöver vi. Oh, jävlarans. En och en halv. Tio. Elva, tolv. Nu är det dags för saltet. Men 4 deciliter ska vi ha här. Ut med dig. Jävla salt. Det var det så. Ja. Okej, vi återkommer om en timme. Och nu ska vi låda. Fan, skriver mannen. Äntligen klar. Men klar. Varför har du så jävla kasskvalitet på filmen? Åh, så ja. Nu är det mycket bättre kvalitet. Som sagt, nu är det här skiten klart. Och nu... Vi kommer att dela upp själva degen i två delar. Så ena färgen får den och den andra får den. Jävlas, vad får den har blivit. Delar jag på mikla. Så tar vi grön på den ena. Banana. Bara hela flaskan så jag fick kallat. Jävla gris det här färgen. Röd och grön. Jättebra. Ja, Claes, nu var det här klart. Gött. Och vet du vad det roliga är? Vadå? Vi har en hemlig gäst som vill baka med oss. Kom in, ja. Eller? Michael Jackson. Kom in, Michael Jackson. Vilken talang. Nu var det redan från början. Japp, då börjar vi med. Oj, det ser ut som att bli vår hjärta Claes. Ja. Yeah. Tycker jag med. Och när man är klar så ska man lägga upp den på en plåt. Jo, själv försöker jag göra ett ansikte här. Oj, det ser ut att bli bra. Det vet jag inte, vi får se hur det blir. Nu är jag nästan klar med den här gubben. Vi kan säga att det är... Zlatan, kan vi säga det. Zlatan? Han ska spela fotboll. Vad håller du på med nu? Nu håller jag på att göra en stjärna från Super Mario Bros. Nice. Titta, en glas Super Mario stjärna. Vad tusan har du gjort? Är det ett skrev? Så, nu var det helt klart. Ja. Vad gör vi nu? Skränger ner dem igen. Ja. 100 grader. Ja, så 1-2 timmar beroende på storleken. Ja. Nu är de inne i ugnen. Ja, nu. Så, ja, nu var vi klara här. Ja, nu var vi färdiga här. Då tar vi ut det. Ska du inte använda... Vad ska du klassa? Jag vill inte bränna mig. Ska du inte använda grislappor? Men var finns de här? Har du sett några grislappor? Nej. Men jag tänkte... Aj... Så blev de. Slappa Ibrahimovic och en lappa på en mascara. Och här ser vi klart hjärta. Och klart sol. Och hans stjärna. Monty Python. Helvete. Ja, du märker Jackson, så här blev det nu. Ja. Mm.
Mycket fina saker. Undrar om man kan sälja det. Tar vi in på pengar. Ja, det här var dagens avsnitt. Tack för att ni har kollat. Så syns vi i nästa program. Ha det gött.